välkomna till Fitzpatricks kanal. Jag heter Uffe och idag så har vi besök av Ralf Gyllenhammar. Tackar. Vi har haft att göra med varandra länge. Jag tror det var damage control-pedaler en gång i tiden körde ni på. Herregud, vi har kört på allt möjligt. Och sen så, jag tror det var 2006 eller något sånt där som du ringde mig när vi hade börjat med Schecter. Och du har fan spelat Schecter sedan dess. Ja, otroligt cool. Ja, det är de bästa gurkorna. Du kan lägga ner en Schecter-gurka i ett case, flyga över Atlanten, åka 5 veckor i en skumpig buss och så tar du upp den gitarren 5:e veckan för att det gick någon sträng någonting. Och så är den är lika stämd som när du la ner den i Sverige. Ja. Helt otroligt. Klanderfritt får man säga. Yes, okej. Vad heter det? Men och sen så det har ju varit lite olika konstellationer av mustasch under åren. Och vi har alltid haft mycket att göra med. Ni har varit fantastiskt bra att göra med under alla år också. Och någonting som ju har hänt på senare tid här, om man går till nutid. Så dels så har du en ny uppsättning av mustasch. Ni har precis släppt en ny jättebra singel. Och du är dessutom ute och lirar med en Eddie Meduza-musikal. Ja, eller Eddie Meduza-show får man väl säga det. Ja. Man kan säga att det är en konsert deluxe. Vi berättar Eddie Meduzas story och så spelar vi låtar. Japp. Så det är inte en musikal, för det hade ju tagit 8 timmar. Ja. Hur många är ni på scen? Vi är 6 stycken. 6? Ja. Japp, okej. Du berättade för mig vid något tillfälle hur det kommer sig att du blev tillfrågad om Eddie Meduza-grejen. Ja. Och det var ganska roligt också, för de hade ju så att säga satt sig ner och funderat på vem kan göra den här rollen. Så du kan väl berätta själv. Men de satt sig ner och sa, vad fan ska vi... Ja, vi ska göra en musikal. Vad finns det för musikalstjärnor? Ja, det är Peter Jöback. Tommy Körberg. Ja, Andreas Lund. Ja, vad heter han? Måns Zelmerlöw. Men de kom fram till att det finns nog bara en som kan porträttera Eddie Meduza. Det är jag. Eller du också! Nej, du vinner lätt den matchen. Ja. Och sen var ju det att vi har ju som alla band så ska man ju ha ett foto på sin favoritartist i logen när man kommer in. Och jag har ju Eddie Meduza. Sådär. Så att det var klart. Klart som korvspad. Ja, men cool. Sen så då har du ju kört lite olika lösningar för ditt gitarrsound. Du har haft stärkare av lite olika märken. Du har testat de här nämnda damage control-pedalen en gång i tiden. En rörpedal som vi distribuerade för många år sedan. Men vad heter det? Sen så nu under senare år så har du spelat Orange Rock Reverb 100. Och som många andra kommit fram till att det kan vara lite skönt att slippa råda stärkare. Ja, och framförallt de låter ju fantastiskt bra och de låter ju fantastiskt starkt också. Jo, de gör ju det. Så att det kan man väl säga så att det är en ljudtekniker skulle ju nog vilja att vi väljer digitalt istället för att få ordning på ljudet ut. Ja, så det har ju funnits såna här digitala prylar under många år och det som har hänt väldigt, väldigt drastiskt här nu under de senaste åren är att de har blivit väldigt, väldigt bra också. Ja, men det är många som har varit väldigt bra, men de är så jävla krångliga. Jag är ju för fan snart 60 och jag kan ju för fan inte ens öppna en mobiltelefon knappt. Men då har det kommit en jävla grej som... Får jag säga det? Ja, visst, absolut. Ja, det har kommit en pedal, den här vita pedalen här, som till och med jag i panik på en soundcheck lyckades ratta till ett ljud. Helt otroligt! Jag tänkte jag stod där och sa, vad fan nu Ralf, har du gett dig ut på jävligt djupt vatten. Men så tryckte jag på den där lilla diskett... Det är så bra, den spargrejen. Det är så jävla bra den här touch-grejen här. Och det är så jävla enkelt. Alltså om det är några tekniker ute i Sverige och i världen som ser på detta nu, så kommer de ju att tappa hakan. Vad har Ralf handhaft en digital multi-effekt effekt själv? En till mina gig. Där ser ni! Jag kan! Yes. Eller det är ju den som kan. Ja, men det är nog ett samarbete mellan er. Ja, nej, men vi pratar om Hot Tone Ampero 2 Stage som har funnits i ungefär ett år nu och blivit väldigt populär. Den låter kalasbra och den är jättelätt att använda med både touchskärm eller app eller datormjukvara.
Att göra sounds i den är otroligt enkelt. Och även att göra dina egna IRs, det vill säga en digital klon av din favoritförstärkare. Och det går ju till så, och det är precis vad vi har gjort med just Ralfs 100-wattare som står här bakom. Du kopplar in en mick i den här på mickingången och mickar upp. Och sen så kopplar du ut en signal från FX-sänden. Och sen trycker du på catch och då sätter den igång och spelar en massa pip och tut och brus och grejer i ungefär 1,5 minut. Och sen så säger du till dig på skärmen att du ska spela lite ackord på din gitarr också. Så du kopplar in gitarren i den också och så spelar du lite dynamiskt. Och sen så har du en digital klon av din stärkare. Du kan väl lira lite för att höra? Ja. Eller favoriten? Det är så jävla bra! Lägg av! Det här med att bygga en patch i den, det har vi ju redan varit inne lite grann på. Men om man kollar på skärmen då, så med den här så kan man växla mellan patch mode eller stompbox mode. Det går även att bara trycka här. Och sen så om man vill lägga till någonting, då trycker man på något ledigt plustecken någonstans. Och så väljer man vad vill jag lägga till. Jag kanske vill lägga till... Starköl? Ja, det vore ju bra. Här, och så får man listor då. Och så bara väljer man vad man nu vill ha för någonting. Och sen ligger den där. Och sen får man redigera den. Så har du en massa parametrar här nere som man kommer åt att justera. Så det är otroligt enkel och intuitiv ljudredigering i den. Får jag nämna min nya gitarrist här? Visst, det är enkelt och så. Men jag tror att min nya supergitarrist Marcus Harrison, han får nog vara ledsagare i detta. Ja. Du kan ha en kurs med honom sen. Ja, vi absolut. Vi har redan haft en liten här. Ja, men perfekt. Så här har vi nu ditt Eddie Meduza-sound. Ja, precis. Och där ser jag att du har valt en Bogner-stärkare. Det blev jag lite förvånad över. Men jag stod ju där på soundcheck vad var det, i Sundsvalls konserthus. Och fan, jag måste ju göra någonting här. Och jag spelade och den hette någonting som ett... Glacian Drive. Ja, Glacian Drive. Och det lät bra. Ja. Och så tog jag något Cabernet. Det lät bra. Ja. Och så körde jag bara på. Ja. Det är lustigt att du säger det här med Bogner, för att när vi repade på Hisingen, vad fan, med mustasch då, det är ju 75 000 år sedan. Det stod en Bogner starkare. Jag kommer inte ihåg den var svart, tror jag. Okej. Ja, men det stod jag kommer ihåg det, Bogner, det var ju jävla konstigt. Jag vet inte om jag hade någon distpedal till, eller om det var bas. Jag kommer inte ihåg, men jag vet det var en Bogner-starkare. Ja, det är ju jättebra grejer. Sen så hade du matchat ihop den med ett Eddie Van Halen 412-kabinett också. Naturligtvis. Får höra lite hur det låter. Men har jag gått och lagt mig, så har jag gått och lagt mig Socialdemokraterna. Bra. Tack. Och sen så har jag märkt också att du kör helt torrt. Du lägger inte på någon reverb eller delay eller något sånt där. Ska det vara något sånt så får ljudtekniken fixa det? Ja, det vill inte bakbinda ljudteknikens händer och fötter. Jo, efter giget såklart. På mitt hotellrum. Japp. Ja, men cool. Sen så har jag hört snackas om att dina bandmates också är sugna på att skaffa såna här nu när de har fått testa din. Ja, det är jättekul. Men det är ju så när man är liksom trendsetter och sådär, va? Nej. Ja. Såklart. Ja, men otroligt kul att vi kan fortsätta vårt samarbete med dig, hitta nya vägar och så här, efter 20 år som vi har jobbat ihop. Tyst! 5 år! Ja. Jag fyller ju 45 snart. Japp. Eller var det 59? Jag fyller snart 30 för andra gången. Oj! Ja, det var det. Ja. Men fan Ralf, otroligt kul att du tog dig hit, tid att komma hit och hälsa på. Tacksam är jag, übertacksam. Tack ska ni ha för att ni tittade, och om ni vill se mer in på djupet hur man gör en tone catch i en Ampero, så klicka på länken här nedan, för vi har gjort ett avsnitt om just det. Tusen tack för att ni kollade.